21. Det är eftermiddag när Mikkel Kadel sneglar in genom folkmyllret på källaren Hamburg och får syn på Cecil Winge på sin stol under ett fönster täckt av rimfrost, mager som aldrig förr och vit som yrsnön utanför med sin näsduk över munnen. Ute skär kylan genom märg och ben, men inne i lokalen knastrar elden i den öppna spisen. Värmen sprids ytterligare av att källaren är full till sista fot. Kadell sticker upp sin arm av trä mot taket och banar sin väg fram till bordet. Han sätter sig matt vid bordet mittemot Vinge. Glad och flyttar vikten från de egna benen. Kadell ser med ett brett leende att Vinge redan har ett glas på bordsskivan framför sig och vinkar efter varm rack. Han är på strålande humör. Kors, vad folk här är. Inte att undra på. Man har nackat en hustrumördare uppe på Gallibacken och folk brukar flockas här för att få sig en tursam sup ur mördarglaset. Jag hörde dem prata i dörren. De sa att ingen sett Mårten Höss lika redlös för, och att han knappast kan förbli på sin post efter den slarvsylta han gjorde av stackan på stupstocken. Jag begriper inte varför du valde Hamburg att mötas, av alla platser. Vet du att det var här jag satt samma natt som jag bärgade Karl-Johan? Det känns som om en evighet har gått sedan dess. Kadell blåser och smuttar på den inburna muggen så ivrigt att han knappt behöver göra uppehåll i sitt tal. Han ler från örsnibb till örsnibb så att tuggtobacken hotar att ramla ur mungipan. Du skulle ha varit där. Gumman Fröman mönstrade ett tjåg enkor, deras vuxna barn och åtskilliga barnbarn. Alla en gång drivna till ruinens brant av den blivande polismästarens friheter med enkekassan. Vi lastar dem på en hösgrinda och får över isen till Ekensberg på Essingen, där Blom berättat att Ullholm ämnat tillbringa sin sista natt utanför tull. Du vet ju att jag varit i kriget, men jag svär att jag aldrig skådat en blodtörstigare skara. Vi gav oss av i svinottan för att komma dit innan någon vaknat. Och när Magnus Ullholm, för övrigt en ful fan, uppenbarade sig i dörröppningen redo för avresa, hade de redan skrämt hästarna på flykten och slitit hjulen av droskan. De lät honom komma halvvägs över gårdsplanen innan han började ana oråd. Ta mig fan om det inte var änkan Fröman själv som nosade sig till gödselstacken och konstaterade att den var fri från tjäle. Hon träffade honom rakt i pannan med första salvan, så att peruken flög åt fanders, så blind och nu. Han var utspökad för ceremoni, må du tro, med hermelinkrage på rocken och ur på låret. Täckt i dynga från topp till tå lyckades han prestera en språngmarsch som jag knappast kunde tro honom om och rädda sig tillbaka in genom värdshusporten med ett nödrop. Det var inte ett tur tal om att komma därifrån. Kärringarna och deras avkommor slog en ring runt hela kåken och släppte inte en själ, vare sig in eller ut. Belägringen varade långt in på natten innan någon lyckades få iväg en löpare och varsko korvorna. Därmed kan jag stolt deklarera uppdraget slutfört. Nå, no. kunde du göra vad du tänkt av din extra dag? Ja, Jean Michael. Tack för allt vad du gjort. Jag hade inte kunnat förvänta mig bättre. Är era samtal då slut? Ja. Kardell lutar sig bakåt och gnuggar gruset ur ögonen och ett brustet hjärta är vårt mysteriums lösning. Det är det äldsta av alla motiv. Johannes hade rätt i det han först berättade för mig. Han var fostrad att bli ett monster, och ett monster blev han. Men kärlek läker hat, och i Daniel Devals sällskap återvann han sin mänsklighet, tills han fann att kärleken var en lögn, och monstret kom tillbaka, värre än det någonsin varit. De sitter tysta tillsammans en stund. Det blir Vinge som talar först. Vad ska du göra nu, Jean Michael? Än finns några lösa trådar att binda upp, tillräckligt att hålla mig sysselsatt, tills vi skriver anno 1794. Jag har en gås oplockad med madame Sachs, om hon nu står någonstans att finna. Det finns andra med vilka jag gärna skulle växla ett ord eller två. Jag skulle inte alls bli förvånad om slavhandlare dylits jag skulle väckas ändra natten av trä mot trä. Och om andan skulle falla på kanske i eumeniderorden kan erbjuda en rimlig utmaning också för den som lyckats sätta käppar i hjulet för polismästaren själv. Han tömmer sitt krus. Med förbehåll för att jag inte låter mig distraheras av brännvinet. Det finns en krog jag hittat där jag tror jag kan trivas och där krediten är god. Markattan är dess namn. Och du, hur kommer processen mot balk att fortskrida? Binge sitter alldeles stilla. Kardell noterar med oro hur grunda och snabba hans andetag är. Hur kinderna sugits in och bildat var sitt hålrum på ansiktets båda sidor. Hur ögonen tycks ha sjunkit djupare i anletet och hur någonting där har förändrats. Han känner en kall kåre längs ryggen. Du är annorlunda. Det är inte sjukdomen. Någonting har hänt, någonting känns fel. Vinges röst är så lågmäld att han tvingas luta sig närmare för att höra. När jag tänker tillbaka på mitt liv, Ron ser jag en lång fläta av orsak och verkan. De ideal till vilka jag anslöt mig redan i min ungdom styrde mina handlingar när jag insjuknade och ville lindra min hustrus kval. För att lindra mina egna gick jag till Norlin och bad om arbete. Han gjorde mig en välgärning och när han bad om en gentjänst kunde jag inte vägra. Så möttes du och jag över Karl Johans döda kropp och anträdde den stig vi vandrat tillsammans ända hit. Han kväver en hostning. Kadell lutar sig över bordsskivan. Vad har du gjort? Livet är som två vägar i motsatta riktningar. En följer känslan, den andra förnuftet, och den sistnämnda har varit min. Johannes kände mitt namn och rykte, och han förutsatte att jag skulle fortsätta längs förnuftets väg utan urskilning, liksom jag alltid gjort. Jag är säker på att han skulle ha lyckats i sitt uppsåt, om det inte vore för att jag valde att bryta det mönster jag följt i hela mitt liv. Kardell skakar maktlöst på huvudet inför strömmarna av ord. Säg mig vad det är du har gjort. Jag visade Johannes det brev från Daniel de som vi fann bland Liljensparres korrespondens, i vilket de Wall avsade sig sina uppdrag och bedyrade sin kärlek. Johannes hade dräpt en oskyldig. Monstret fann att det hade ett samvete, att det förtjänade att straffas och att de tankar som fått det att vilja döma hela vårt släkte till undergång inte längre hade någon grund. Jag erbjöd honom en, ett arrangemang som det stod i min makt att förverkliga. I cellen bredvid Balks satt en Lorentz Johansson, dömd för att ha bragt sin hustru om livet och i begrepp att forslas till Gallibacken nu i morse. Balks eget namn fanns ingenstans nedskrivet i arrestens protokoll, som du vet. En omständighet jag tillsett redan då vi satte honom på Kastenhof. Igår kväll erbjöd jag Johannes att ta den plats på stupstocken som skulle blivit Lorentz Johanssons. Han accepterade. Jag satte mitt fickur i pant och dessa sista slantar jag äger gick alla till att få vakten att hjälpa mig och svära honom till tystnad. När rackaren kom med sin kärra satte vi Johannes Balk på den och skickade honom till gallibacken i Johanssons ställe. Men Devals brev var skrivet med kodat språk. Hur kunde du utröna dess innehåll? Det kunde jag inte. Kardell måste luta sig tillbaka för att få luft. Vinge fortsätter. Den tid du gav mig gick åt till att konstruera en skiffernyckel som fick Daniel de Valls brev att säga det som Johannes behövde läsa för att anta det erbjudande jag gav honom. Det var inte lätt från Mikael, och det kostade mig mycket, men jag hann med nöd och näppe. Allt jag sedan behövde göra var att märka brevet med ett senare datum. Den detaljen var för liten för att Johannes skulle märka skillnaden i hans stil. Cecil Vinge skjuter sakta ett glas över bordsskivan, fullt till bredden av brännvin. Glaset som står framför dig är detsamma som Johannes erbjöds i morse på sin väg mot Hammarby, den sista sup som ges åt var fånge på väg bortom Skansen. Han tömde det, inte tio steg från där vi sitter nu. Jag var här och han såg mig bland folket där jag stod, och när våra ögon möttes såg jag där bara tacksamhet. Med min lögn hade jag bevisat för honom att världen inte var det helvete han hatat så. Han litade på mig och kunde inte veta att jag i själva verket bevisat att vårt släktes nedrighet är en regel som saknar undantag. Jag tog hans liv, från Mikael, med mina papper, lika säkert som om jag skulle ha använt dem för att själv skilja hans huvud från kroppen. Han gav mig en sista blick över axeln när kärran rullade bort mot Skanstull, och sen syntes han inte mer. Världshusvärlden ristade glaset med en spik. Nu bär det dagens datum och namnet Johansson, även om den sanna Johansson sitter på en skuts mot Fredrikshald för att där söka bistå bryggerinäringen under sin mors namn som ogift. Detta är Johannes Balks glas. Nu frågar jag dig, Mikkel Kadell, om du vill dricka min skål en sista gång?” Kadell sitter tyst en stund innan han sträcker sin friska hand, svept i förband över bordet men skakar märkbart när han griper den lilla glasmuggen med de slarvigt präntade bokstäverna och dricker den i botten. Han väser i utandningen av brännvinet som svider i strupen och Vinge ser på. Du frågade mig om barnet förut, om det är mitt eller korporalens. Jag vet fortfarande inte bättre, men jag hoppas av hela mitt hjärta att det är hans. Vinge reser sig, tungt stöd mot solsryggen och börjar bana sin väg mot dörren. Han har inte hunnit halvvägs innan Kardell ropar till honom med en röst som darrar. Du berättade en gång om hur du var att stå inför en avgrund och hur du fann tröst i ett ljus du bar i dina händer. Och återstår bara mörkret nu. Cecil Winge ler tillbaka. Ett leende fullt av sorg, men fritt från ånger, där vinst och förlust båda har sin plats. Och här kommer natten över Stockholm, en av de sista för året. Den höjer sig över kastellets murar, klättrar längs slottsfasaden och vidare mot kyrktornens spiror. Natten sträcker sig över Saltsjön mot Skeppsbron och staden mellan broarna, förbi Polhems sluss och ut över Riddarfjärden. Ur stadens gränder stiger skuggorna till svar. Till Cecil Winge kommer hostan allt oftare för varje timme som går. Han förmår inte längre hålla den tillbaka och ser heller ingen anledning därtill. När han ler mot Mikkel Cardell i eldens sken är hans tänder alldeles röda.